Han ser lite exalterad ut, så nu blir jag också så här. Bring it! Vad var det för något? Oj, oj, oj! Som är en Gameboy-samlare, va? Ja. Ja. Vad har du hittat här då? Får vi ner och kolla vad det har. Du har jävligt mycket i alla fall.
ser du, när de är okontrollerade. Gammal tant kan man säga. Ja, ah, gammal tant också. 72 år gammal. Vi ses sen. Vi kommer förbi. Vi kommer förbi, Carl. Ja, men kika. Oh. Det här får vi prova på en gång. Uff, den är snygg. Ja, fan. Det är svårt. Vad säger jag? Ja, det är... Ja, det är som gjorda för en modelltidning, alltså. Vi kan nästan göra en sån snygg reklamplan. Så de kan... Kom fram! Kom hit, kom hit! Tja, här är det också. Hallå! Vad? Nej. Oj, oj, oj! Jävlar! Hej! Ja, ni försvann ju. Ja, vi har tröja. Vi säljer California Games. Det är liksom... Lärt dig namnet! Jag vill ha riktigt. Vänta. Han har fortfarande lärt mig. Men kolla skylten, varför har du ingen sån? Jäklar! Hej Greve, tack för senast! Ola! Hej, tjena! Jag känner mig också! Jag älskar Mario! Jag älskar gaming grann, det är så, ni är så grymma, jag älskar er kanalen! Yes, och jag älskar Mario! Ja! Wow! Det är grymt att se dig! Grym! Yes! Du lär ju en röda cosplay-tävling eller? Ha det bra allihopa! Please! Först och vi kör alltid spontant. Det brukar väl vara där, när ni kommer och stör. Har du något extra bra på bordet? På bordet, det är en hyllan. Vart? Stabino! Står allt som vanligt. Hej! Hej, i år har du, eller den här gången har du ingen mustasch men en ny frisyr. Om de hade gjutit den efterhand. Där ja! En Nintendo Superstar. Hej allihopa och välkomna till Gamegrannar. Äntligen är det dags. Retrospelsmässan 2014. Hej. Då står vi här med Tobias Björnby som ni nog säkert känner igen. Han har ju huserat länge inom de här kretsarna så att säga. Men du har skrivit en Borg. Kolla vädret i då. Ja, det är helt sjukt. Det är alltså för roligt. Men retrospelsmässan är roligt. Det är Carl. Det är Carl. Han kommer att bomba videon. Ja, men jag har sett så. Jo. Titta. Nice. Oj! Kolla här! Är det borta, Hiro? Det är nu vi ska få rabatt. Ja, det förstår jag. Hiro ska hämta någonting. Budget, så. Oh, okay. You guys need a Kickstarter or a Patreon. Yeah, you can help. Let's... Stora blajs, det vinner! Det är bara med bröd, sås och extra lök. Stora bara. Nu kör vi. Ja.